Tagning. Tystnad, tagning, klapp. Så. Ja, då befinner vi oss vid Örkeljungens stenbrott. Som ni ser med drönarfilmen som vi strax kommer att se, så är det då man kan simma ungefär 200 meter rakt ut och sen stupa det ner till, vad sa vi, 13-14 meter, någonting sånt. Så jag och Andreas som nu har åkt hem, vi simmade då rakt så i den riktningen och sen vände vi och så gick vi upp. Då var det lite som, det var inte riktigt som en stenvägg där, utan det var mer lite som, ska man säga, en liten uppförsbacke. Så det var rätt trevligt. Men ja, jag kan rekommendera folk att komma hit i Örkeljunga i norra Skåne. Här finns det då också abborre och gädda och en massa kräftor. Så att, vilket ni ser i klippet också. Så att, det är faktiskt första gången jag filmar i 4K, så det ska bli intressant att se hur resultatet blir. Så ja, mycket nöje. Thank you.